Då ska vi se om vi har en homogen eller heterogen blandning. Utspädd hallonsaft. Och hur kan vi då se om en blandning är homogen eller heterogen? Och då brukar man säga så här att en heterogen blandning där kan man se de olika beståndsdelarna som utgör den här blandningen. I en homogen blandning så ser det ut som en enda grej. Så här då, utspädd hallonsaft. Ja, vi kan ju inte se vad som är själva vattnet, vad som är sockret, vad som är smakämnet. Utan vi ser ju den här röda härliga vätskan som man, som man vill dricka. Då, så, där. så den här blandningen, den är homogen. Eh, B. Luft. Ja, vi kan inte se de olika beståndsdelarna i luften. Så det är en homogen blandning. Granit, granit det är alltså ett, en sten kan vi säga. Ett mineral då eh, som är lite grann, eh, vad ska man säga, lite spräcklig sådär. Man kan se att den är inte homogen utan man ser prickar som har olika färger i den här stenen. Så graniten det är en heterogen blandning. Och en, en blandning behöver inte vara flytande. Den kan också vara en fast blandning. Eh, rostfritt stål Rostfritt stål är järn blandat med bland annat kanske krom om man vill ha hög temperatur, stål och sånt där. Vi kan inte se vad som är de här olika delarna i det rostfria stålet. Utan det ser ut som ett enda ämne. Så vi har en homogen blandning här. Eh, homogen blandning. Jag skriver inte ut blandning men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Eh, lerigt vatten här då. Ja, lerigt vatten. Här så ser vi ju att det är lite klumpar och det är lite stenar och det är lite olika partiklar. Så här så ser vi ju att den här blandningen den är ju inte enhetlig på något sätt. Så lerigt vatten det är en heterogen blandning. Och likadant är det med salladstressing. Där ser man ju att låter man salladsdressing stå ett tag så, så skiktar sig ju till och med oljan och vattnet från varandra. Och så har vi de här örtkryddorna som flyter runt lite grann. Så det här är en heterogen blandning. Saltvatten då. Här har vi ju eh, saltet natriumklorid då som har löst sig i vatten. Men när vi tittar på det här vattnet så kan vi inte se om det är bara vanligt vatten eller om det är saltvatten. Så här har vi en homogen blandning. Och då har vi kommit igenom alla här.